som hade direkt ett bra läge efter 3 minuter. Skyttas så senast. Nu då, för Oddvold, snävvikar och vilken räddning! För Oddvold som tar tillbaka bollen, Oddvold då kommer in innanför straffområdet, här har han chansen också. Oddvold håller i den, skottet kommer, lågsådan och en bra räddning igen! Nu då, vänsterkanten, fylls det på med 3-4 spelare, inlägget kommer och det är farligt och den går in! En slås väl direkt in från vänster! Och en bra inlägg också här från Oddvold, när man letar mot vänstra kanten får inte Oskarshamn riktigt bort den bollen och en bra räddning. Returen då fortsätter Oddvold att jobba på, snurrar runt i mål! Här också, fortsätter då för Oddvold, bra läge där man inne i straffområdet, skottet kommer till vänster och det är mål! Där har vi trean! Trean är ett faktum för Oddvold som drar spel här då för Oddvold. Kan fyran komma då när man tråcklar sig igenom? Släpper inte riktigt till den också. Spelar den vidare och så skottet bra. Ådal 18-åringen som gör sitt fjärde inhopp i matchen när man gör 4-målet. Fjärde målet för Oddvold. Själv spelar vidare, bryts av Oddvold igen. Oddvold i mitten, snabbt också, bra Linus Tornblad. Tornblad har farten med sig och får också spelarna med sig. Har 2 stycken alternativ att spela, spelar den inåt och där är vi femman! Här då för Oskarshamns del, kan det komma reduceringar? Nej, jag missar precis. Holm också på kvalplatsen just nu. Men Oskarshamn har gjort fler mål och här då, kanske kommer sexan då för Oddvold och det gör det!